för mig borde lukta bensin om man tankar bilen eller ska elda upp något. Och det här var ingen bil liksom, så då kopplade jag till någon som ska elda här. Det var den 24 september. Ludvig kliver på tunnelbanan vid Fridhemsplan efter en vanlig dag på jobbet. Vagnen börjar rulla mot Sankt Eriksplan när Ludvig känner lukten av bensin och märker att det är någonting som inte stämmer. Så jag kollar upp och ser att det är blött i gången mellan dörrparen liksom. Övervakningsbilder visar hur en man i 40-årsåldern rör sig fram och tillbaka i vagnen med tidningar i handen. Så här ser man när han kommer. Och redan nu tror jag att han spiller ut. Man ser att folk reagerar lite. Jag sitter där. Och nu går han tillbaka en gång till. Och ställer sig här. Det är nu jag har känt doften. Och går av direkt efter han här. Så jag rör mig utåt. Och när jag ska liksom börja närma mig för gavsåget. Så ser jag en kille i ögonvrån. Som står och håller i en tidning och en tändare liksom. Allt händer på några sekunder. Ludvig förstår vad som är på väg att hända och sliter bort mannens tidning och tändare. Så efter jag hade slitit bort den här så stod jag och tänkte liksom, shit, vad har jag gjort nu? Men sen kommer han gå förbi ut här och liksom bort på perrongen. Ludvig ringer polisen och lämnar signalementen samtidigt som gärningsmannen lämnar platsen. 2 veckor senare lyckas polisen gripa mannen och en rättegång kunde påbörjas den 5 december. Nu hyllas Ludvig för sitt ingripande och har bland annat blivit kallad för hjälte. Ja, jag är fortfarande samma person som för 1,5 månad sedan när man inte hade någon uppmärksamhet. Liksom, så, det är lite konstig känsla.